The major motion picture studios lost an estimated $6.1 billion to piracy. USA:s regering hotade Sverige med handelssanktioner om inte fildelningssajter som The Pirate Bay stoppades. We applaud the Swedish authorities for doing that. This is an important site for us to get started. Imorgon så startar rättegången mot grundarna av fildelningssajten Pirate Bay. Vad ska de göra åt saken? De har misslyckats med att ta ner sajten en gång. De kan gärna komma och misslyckas fler gånger. Det handlar egentligen inte om juridik imorgon, det handlar om politik i första hand. Jag kan med glädje idag meddela att det här blir uppe igen. In your face, Hollywood. Byggt en affärsverksamhet man lever bra av, som bygger på att man förmår andra att begå brott. Vi har ju begärt då en summa på 93 miljoner. Så fort det kom ett mejl från rättighetshavare, varför gick det till dig att svara på det? Jag uttrycker mig bra i skrift, till skillnad från exempel Fredrik. Gottfried is the stupidest person in the entire history of IT. He needs to look himself in the ass and take his own life in his hand. Jag träffades ni första gången, IRL. Vi använder väl inte uttrycket IRL, vi använder AFK som betyder away from keyboard. Jag tycker att det är på riktigt på internet. Okay. Jag har abstinens! Jag har inte nätat på hela dagen.